nu ska vi träffa en herre som jag träffade faktiskt första gången för nästan 30 år sedan. Usch, det sätter perspektiv på saker. Han är läkare. Han är professor vid Karolinska institutet. Dessutom författare till flera böcker, bland annat om dyslexi och serien Järnkoll. Och nu är han här. Välkommen Martin Ingvar. Du ser sammanbiten ut. Ja, jag ska tala om ett ämne som engagerar mig väldigt mycket. Ja. Och jag sa, minns du när vi sågs i Järnkontorets gryning för närmare 30 år sedan? Nej, men jag minns bara att jag var tvungen att ha lite tålamod för att det var väldigt noga. Det kommer jag ihåg att det var. Och det var ju en av de sakerna som var bra med Järnkontoret. Det var ju att det var en story som imiterade äkta kommunikation på ett väldigt bra sätt. Så att ungarna kände sig väldigt engagerade. Det var, så jag la ner flera dagar på de 3 eller 4 gångerna som jag var med. Ibland, men det gör man gärna. Ja. Ibland, än idag får jag frågan, varför går det inte att hitta Järnkontoret på SVTs arkiv? Eller varför, sådär, varför repriseras det inte? Och rent krasst var det så att det vi pratade om Järnkontoret då var ju aktuellt då. Och dessutom att visa det idag skulle ju vara rent felaktigt, därför att forskningen har ju gått fram. Ja, inte mycket. Det finns ju många saker. det finns ju många saker som, så att säga, jag citerar alltid min gamla lärare Maria Åsberg. Hon sa alltid, så här, när hon var lite äldre, så hon, ja, alltså, som de gamla kejsarna i Rom sa, utvecklingen går med stormsteg fram och tillbaka. Men är det inte, jag brukar alltid hävda så här att vi, när det gäller hjärnforskning så är vi bland de världsledande i Sverige. Vi är väldigt duktiga på forskning. Ja, vi är absolut världsledande i Sverige. Ja, bra, då är vi ens om det. Och sen det andra är också att det vi vet om hjärnan i mångt och mycket har vi faktiskt lärt oss det ungefär när du och jag såg senast fram till idag. Väl? Man visste väl inte så himla mycket om hjärnan innan. Alltså om man läser, om man går tillbaka och läser, det gör man ju när man blir gammal och det är en sån som jag är. Om man läser vad de gamla skrev, jag menar, ta William James som skrev om hjärnans funktion från ett psykologiskt perspektiv 1890, så är det förvånansvärt insiktsfullt utan alla de dyra metoderna vi har. När det gäller molekyler och gener så var det naturligtvis helt uppåt väggarna, för det fanns liksom inte de sättet. Men när det gällde betraktelsen av människans beteende och sånt, så fanns det ju 2 skolor. En hade rätt och en annan överlevde lite för länge. Jag sa inte Freud. Nej. Okej. Att du ser lite sammanbiten ut, det är ju bland annat för den här, som också den här debattartikeln som var i SVD idag. Skolan och vad gör vi, vad borde vi göra och sådana saker. Och du figurerar ju ofta i debatterna om skolan och handlar om lärande. Och hur, ja, men nu ska du inte ta min föreläsning. Gå och sätt dig. Varsågod, Martin Ingvar! För 50 år sedan så kom skivan Dark Side of the Moon ut. 50 år sedan. För 50 år sedan hade 97% av svenska barn i 7:e klass en läsförståelse motsvarande minst PISA 4. Det har de inte idag. Men vi ska börja på rätt ställe. Jag frågade ChatGPT vad man säger när man har kronprinsessan i salongen. Jo, då ska man säga så här: Ers kungliga höghet, mina damer och herrar. Nu har jag gjort det. Sen fick jag dessutom ett råd där det stod att det är också lämpligt att följa ett kunglig etikett och undvika använda informellt språkbruk och undvika kontroversiella ämnen och kommentarer om de kan uppfattas som opassande. Och det kan jag lova att jag inte kan lova. Därför det jag ska tala om, det är det faktum att hjärnan är arv och miljö. Det är biologi, men det är också omgivningen. Så hjärnan är arv och miljö. Det är inte arv eller miljö. En hjärna utan gener, det är ingen hjärna. En hjärna utan miljö, det är heller ingen hjärna.
För det är arv och miljö. Och barnhjärnan växer upp och skapas i miljön. Och då tyckte samhället för tre gånger Dark Side of the Moon, 150 år sedan, att det var inte okej att vissa unga bodde i fattiga hem som inte kunde läsa. Och andra bodde i rika hem där de lärde sig att läsa. Så vi inför skolplikt. Så samhället tog på sig att jämna ut skillnaderna som barn har i sin uppväxt. Och samhället tog på sig att skapa kunskap, eller skaffa möjligheten för barn att skapa kunskap genom att ge dem läsning och skrivning och räkning. Det är 150 år sedan. Och bara idag i Svenska Dagbladet så var det den här. Skolverkets förslag är ett riskabelt experiment. För vi gör fel. Vi gör fel, totalt fel idag. Och vi har fel på så många punkter så att man blir alldeles rasande. Vi kan börja med det här. En individ. Är det någon som har sett en ettåring dela leksaker med en annan ettåring? Nej? Okej. Okay. Då har vi, lär vi barnen. Och genom att korrigera dem i det sociala samspelet. Och då har vi två trick som vi använder. Det ena är att vi ser glada ut när de går åt rätt håll. Och så ser vi stränga ut. Och sen så gör vi en sak till. Vi utsätter dem för den strängaste av alla bestraffningar när de har klippt till sin kompis. Vadå? Social uteslutning. Alltså ungefär som att sitta och läsa på en mobiltelefon när ungen frågar en sak. Social uteslutning. Det är en av de starkaste signalerna vi har under hela uppväxten. Och lär man sig inte att hantera detta om vi inte förstår från vuxenvärlden hur vi hanterar detta när det gäller barnhjärnan, då kan man gå från hela spektrumet till gammelskolans bestraffningslogik eller den nya skolans uppfostran av självcentrerade små narcissister med lätt psykopatiska drag. Och jag har en stark kritik att framföra. Och den starka kritiken, det är alltså att skolan har utvecklats till en allmänfinansierad ojämlikhetsmaskin. Den är bristande reglerad, så vi kan inte ens styra fanskapet. Akademiskt så har det blivit en isolerad specialitet efter den stora uppgörelsen på 40-talet när psykologin och pedagogiken skildes åt. Psykologin kom in i finrummet, pedagogik satte sig på lärarseminarierna. Och där satt de och hittade på sina saker. Och nu har de hittat på det dummaste av allt. Jag kommer till det. Men resultatet av en skola som saknar struktur är att barn som har låg struktur i hemmet inte får till sig sin möjlighet att reglera. Det blir en, för att citera Lotta, det blir en skola som skapar psykisk ohälsa. Den skapar psykisk ohälsa. Det är inte så att skolan ska gå in och bota psykisk ohälsa. Den skapar psykisk ohälsa. Därför att den använder sig av gamla, fina trick från psykologin. Nämligen inlärd hjälplöshet. Sätt någon i ett system där de inte vet vad de ska göra för att göra bra ifrån sig. Ge dem inte korrigerande mekanismer för att nu tillhör du oss, nu tillhör du inte oss. Ta bort hela den systematiken. Låt barnen ha rätt hela tiden. Sätt in en inlärningsinsats på 35 000 lärare som heter UDL, uniformt dumt lärare, nej förlåt, Unified UDL, det är den de har nu på Skolverket. De har kört den nu i 5 år, 270 miljoner senare. Så har man alltså inbillat lärarna och hela kollegiet att det är helt okej att atomisera klassrummet. Barnen ska göra precis som de själva tycker. Och gör de fel så är det mitt fel att de ska göra rätt. Så man har neurotiserat en lärarkår. Man har infört en ny
yrkestitel, nämligen vad är de heter? De heter pedagogisk handledare som går in och nyper till lärarna om de inte utför de individuella anpassningar som man hela tiden ska göra. Och detta efter en period när man gjorde ännu mer fel, när man sa det att visst ska du få hjälp, men först får du gå till BUP och komma tillbaka med en diagnos. Det är alltså ett lagbrott. Så var det någon som kom på det, så slutade man med det. Och istället har man då tagit bort all extra träning man behöver om man har dyslexi. Man har tagit bort all riktad anpassning där vi vet saker och ting evidensbaserat kring ADHD och kring lättare form av autism. Istället så får man göra som man vill. Man ska lyssna på lurar, man får ta 5 minuters paus, man får gå ut när man vill. Alltså jag blir helt vansinnig. Och sen producerar man vetenskap, och det här är ett exempel på vetenskap. Jag kan deklarera. Jag kan SKV 2060-blanketten, men jag kan fan inte förstå det här. Jag lovar. Och det leder till att Sverige nu som vanligt, för vi är så precis som gåsblandaren säger, när med brusande trummor och klingande spel gick vaktparaden fel. Vi är nämligen väldigt välorganiserade. Så när det gäller att ta upp tokiga amerikanska idéer så är vi bäst. Och det leder till att vi nu sitter i ett läge där utvecklingen går bakåt. Den vunna snabbare mognaden till den biologiska kapaciteten i IQ medan barnet växer upp. Den är liksom långa ögon. Så den ser i vissa stadsdelar, jag ska inte nämna några, så ser den ut som en hängmatta nu. Och inte som liksom en stolt berg som man ska bestiga. Jag blir så förbannad. Förlåt. Ja, här, just det. Singapore har 45% av 15-åringarna de 2 högsta nivåerna i Singapore. I Sverige är det 2%. Bara så ni vet. Kognitiv utveckling 4-12 år. Nu får vi ta en snabb vända här, va? Varje barn är unik, de ser olika ut, de gör massor med olika saker. Men de ska igenom de här faserna oavsett när det är. För att annars så tar man inte en hjärna ifrån en hög med celler till en social individ som kan klara sig själv. Kom ihåg att WHO:s främsta kriterium på bra människovärde är autonomi, förmågan att klara sig själv. Ja, då, symboliskt tänkande, det kommer de flesta på. Så här ska liksom en 4-åring kunna göra. Det kollar vi på barnavårdscentralen att de gör. För det där är bra att veta att de gör. Men sen så ska de få in ett resonemang och de ska liksom göra grejer och sen så och grundsätta det. Och sen så ska de få sina språkfärdigheter förbättrade. Det finns gamla data som visar att barn kommer till skolan antingen med 150 000 ord diskuterade eller med 30 miljoner beroende på hur hemmet ser ut, hur hemmet är organiserat. Nu vet vi att den konversationen, och kom ihåg det, det är kommunikation. Jag talar, du talar, jag reagerar, du talar, vi talar, jag talar, du talar. Det är inte vi talar till, för det kan tv-apparaten göra. Och då, de stora skillnaderna sjunker nu hela vägen. Så nu är det liksom inte bara de fattigaste fattiga, utan nu är det långt upp till de som reser till både Mallorca och Thailand. Grundläggande matematik ska komma. Den kommer inte av sig själv. Och framförallt så kan man inte regelsätta den på ett bra och kognitivt sparsamt sätt om man inte har ett bra språk. Så språket är grunden till att man ska klara matten senare. Sen finns det ett steg också. Man ska få en theory of mind. Man ska ha en tanke på att någon annan kan tänka om vad jag tänker på. Jag måste kunna tänka på vad jag själv tänker för att veta vad de andra tänker. Och när jag får ett leende, då vet jag att jag gör rätt.
Det finns massor av saker jag lär mig. Det är rena reflexer. Du lär, jag lär, så är det en reflex. Men efter en stund så kan jag veta det, att om jag går fram så här så gör jag så här. Så får jag ett leende tillbaka. Tack för det. Så här, man kan programmera andra med theory of mind. Va? Och sen måste man träna uppmärksamheten. Vad är det? Jo, det är att ligga i, ligga vid, göra saker och ting tillräckligt länge så att det blir tråkigt. Man måste hålla på en stund. Man kan inte bara avsluta mitt i alltihopa och säga, jag är jättebra på att koncentrera mig och jag ska nu berätta, där är ekorre. Om man inte tränar det, då händer det som händer i Sverige. Då får man kriteriediagnosen ADHD som plötsligt stiger. Det har inte hänt ett skit i biologin, utan det händer i omgivningen. Och då plötsligt så börjar vi få glidningar. Vi börjar acceptera mer och mer, så att precis som Lotta sa, det är kanske mer föremål för en annan diagnos. Men jag vill alltså påstå att individen mognar i en omvärld som är mer eller mindre vettig att mogna i. Och då är en oreglerad skola med fjantiga regler, inga korrektioner och absolut mjäkighet när det gäller förståelsen att ibland måste man träna en liten stund för att det ska bli bra. Det är kontraproduktivt. Och sen ska man liksom bli konkret och operationell. Man ska liksom göra saker och sådana här saker. Man ska kunna lösa problem. Men alla de där sakerna, de blir sekundära om man inte kan läsa och skriva. Så här skriver franska 9-åringar, allihopa. De skriver på det sättet. Och det, de mår inte illa av det. De är tvärtom lite stolta över det. Och så här skriver svenska 15-åringar. Ja, ni skrattar. Alltså, gå ut och titta i skolorna. Titta i Skolverkets instruktion till skolorna. Titta vad Skolinspektionen inspekterar. Skolinspektionen har till och med uppfunnit egna begrepp. 2012 kom de ut med en utredning där de sa, ja, det är dyslexi, det är svårt. Så därför så använder vi ordet barnen är i dyslexi, alltså helt mot all vetenskap. Det vill säga man blandade ihop arv och miljö och sa det. Alla som inte kan läsa sätter vi det, så säger vi, kallar vi det för dyslexi och så anpassar vi bort läsningen för dem så de får allting berättat och läst för sig. Istället för som gamla, på gamla speciallärartiden, speciallärare, salig åminnelse. Då man istället sa, aha, det var lite trögt i början där. Påträna lite. Det fick jag. Jag är ju typisk sån här medelklassbarn. Så jag, min första tenta jag flunkade var skolmognadstestet. Och då ringde min mamma upp skolstyrelsens ordförande och sa, hör nu här. Om det nu är så att mitt barn har flunkat skolmognadstestet, då är det fel på testet. Han kommer på måndag. Men det var ju lite trögt i början där. Men då kom jag till fru Björling. Och fru Björling tyckte att, eller fröken Björling heter hon. Fröken Björling. Hon tittade missmodigt och sa, ja, vi ska nog få ordning på den där ungen. Så jag fick träna intensivt 1-1-läsning och kunde knäcka koden då i hygglig tid. Men det var lite uppförsbacke. För utan det där, utan läsförståelse, då ligger man efter på begreppet abstrakt tänkande. Utvecklingen av det abstrakta tänkandet. Det som vi alla önskar att vi hade lite mer av. I det abstrakta tänkandet så ingår ju förmågan till moraliska resonemang. Och förmågan till moraliska resonemang bygger ju på att vi ska ha theory of mind, vi ska ha abstrakt tänkande, vi ska ha ett, vad ska vi säga, ett regelsystem för hur vi är och umgås som funkar. Och sen så ska vi utveckla metakognition, det vill säga vi ska kunna tänka på vårt eget tänkande. Så nu ska jag avsluta då med, vad är receptet för barnhjärnan i skolan? Träna färdigheter, för helvete. Träna färdigheter. Läs. Och när du har läst så kan du börja skriva. Men läs. Och
För det är grunden. Det är verktyget till att kunna gå i skolan. Vad vi gör nu är ungefär lika dumt som att ta 30 snickarlärlingar och ge hälften av dem hammare och be dem gå ut och bygga ett hus på lika villkor. Använd huvudet. Nej, inte att spika. Förlåt. Använd specialpedagogiken klokt. Se till att stödja och hitta de eleverna som verkligen behöver det. Det finns metoder. Jag har haft äran att få vara med och jobba med begreppet Legilexi som har testat 120 elever för att hjälpa lärarna att identifiera de som behöver extra stöd. Och som är en kanonmetod finansierad helt av Bertil Hults stiftelse och som delas ut gratis till svenska skolor. 30 000 lärare har lärt sig terminologin för att lära barn att läsa. Det kan de inte från lärarhögskolan. Det är så förfärligt. Reformera lärarutbildningen. Bryt den pedagogiska hegemonin. Ut med dem på det akademiska torget och skäll på dem. För det är enda sättet att skärpa akademin. Vi kan inte tillåta att vi avisolerar en enskild specialitet när vi vet att det är så mycket annat som behövs för barn. Det behövs psykologi, det behövs socialpsykologi, det behövs kognitionsteori, det behövs kunskap om hjärnan, det behövs massor med kunskap. De kunskaperna måste ju fila sina argument emot varandra. Och vad händer då när man skriver en bok som heter Kunskapssynen och pedagogiken? Inte ett ljud från pedagogiken. Vad händer när man skriver två arga artiklar från månad sedan i kvartal? När vi skäller på Skolverket. Vad händer från pedagogiken? Inte ett skit. Det är tyst. Och det betyder med andra ord att antingen skäms man eller så kan man inte läsa. Och båda två är lika illa. Och sen kan man ju inte låta bli att säga, digitaliseringen är inget självändamål. Träning är ett självändamål. Koncentrationsträning, skrivträning, matteträning i de tidiga åren. Det är ett självändamål. För det är verktygen för att kunna gå i skolan. Fysisk aktivitet har vi pratat om och använd evidens i den här anpassningshysterin som är nu. Om någon av er har varit i ett klassrum så kan jag försäkra er att de sitter inte på det sättet som ni gör nu. Att försöka vara lärare i dagens skola, det är en utmaning. Och det är väldigt många som nu börjar bli som i sjuksköterskeyrket på 70-talet. Man har 10 år i yrket och sen drar man fortan kvickt och så blir man projektledare på SJ. Och vi har tappat greppet om detta. Hela kedjan från departementet till verken ner till de pedagogiska fakulteterna befolkas av samma kollektiva missförstående kollektiv som enbart tittar på den pedagogiska vetenskapen. Det finns de som har hittat ljuset. Jonas Lindroth som i DN Debatt skriver: jag vill be om ursäkt för våra missgrepp. Alltså, fantastisk artikel. Read it och så vidare. Med andra ord, uppflyger tanken. Uppflyger orden. Tanken stilla stå. Ord utan tanke aldrig himlen når. Så det är så. Ja. Tack Martin. Varför Dark Side of the Moon? Därför att pedagogiken höll på att mucka där utan att vi skrämde ut dem i ljuset. Ja, och det är ju en titel på en skiva av Pink Floyd. Okej, okay. Ja. Det är förut en av de bästa skivorna som finns. Ja, och då läste man texten på konvolutet. Mm. Nu är ju du ganska så upprörd och arg. Du drar liksom i stora... För mig då som inte kan det här och är tillhör fortfarande de här lite mer försiktiga då. Se på franska skolan med viss förskräckelse. Jag har haft vänner som flyttat dit och man lämnar dem i skolan och det står en lärare och tar barnen och stänger dörren och så... Och så kommer man och hämtar dem klockan 5 och då slängs de ut och så vad händer däremellan? Är det dit vi ska?
Det finns delar i franska skolan som naturligtvis inte är bra. Det finns delar av, men det finns få delar av den svenska skolan som är bra just nu. Alltså om du tittar på effekten av en oreglerad friskolereform som inte är inspekterbar. Vi vet ju för fan inte vad som pågår i det. Om du tittar på betygsinflationen, om du tittar på motståndet mot prov. Om du tittar på att 50% av svenska lärare inte rättar barn när de skriver fel. Då kommer de ju skriva fel hela livet. Det vill säga, vi gör nu så att det som människor känner när man kommer från... ja, inte jättebra omständigheter. Vi klistrar på dem en social blyghet för att de inte kan uttrycka sig. Det visar sig att när man frågar människor vad är det värsta som kan hända, då säger 70% att jag talar inför många människor. Och om man då inte ger människor verktygen för att kunna känna social säkerhet, då gör vi människor en otjänst. Vi gör det dessutom under plikt. Du ska betala en tredjedel av din skatt till skolan och jag ska tvingas lämna ifrån mig mina barn till en skola som har plikt att vara där. Och det är ett tvärdåligt argument att säga gammaldags skola. Det är klart att vi inte ska ha den gammaldags skolan. Jag började med att kontrastera det. Det är inte frågan om det, men vi ska lära oss av det, omkring det vi vet. Och det vi vet är att vi måste utrusta barn med möjlighet att klara sitt liv för egen hand. Mm. Ja, det står ju i läroplanen 1a kapitel, så står det ju där. Och hur hittar man då? Jag kan ju också... Om jag tolkar det, förstå att det gäller att vara väldigt tydlig här och återigen för att någonstans uppnå ett mål som kanske inte är way out där utan här någonstans. Hur ska vi nå dit då? Hur ska vi få det här som är alltså den perfekta ekvationen? Begreppet som heter wicked problem, alltså ett elakt problem. Det är så många faktorer så att de strävar efter att komma i jämvikt med varann. Mm. Det som har hänt är att detta har tillåtits utvecklas under lång tid på grund av pedagogikens isolering från övrig vetenskap. Så man har en helt annan begreppsvärde. Den är så annorlunda så vi har nästan inget samtalsspråk emellan de olika vetenskaperna. Och för att nu säga som man säger bara, ja, nu är pedagogerna inte här och kan försvara sig. Nej, de skulle bara våga. Ja, det känns som att det finns mycket att tala om. Mycket... Ja, nej, men alltså det är styrsystemet. Alltså det är ju så att ni alla goda skattebetalare. Ni är så goda skattebetalare så ni är 5 spänn till järnfonden också. Det är jättebra. Men jag hävdar att järnfonden behöver också fundera på vad barnhjärnorna sitter i. Och då har vi identifierat att barn som har det jättefattigt, schysst. Då ger vi lite bidrag och så ger vi lite, har vi lite kul och bra grejer och så ger vi lite stöd åt det hållet. Och sen har vi identifierat något annat. Men det stora instrumentet som har lite power, skolan, gör nu istället för att utjämna gradienten, så kör man åt det hållet. För du ska ju veta att de barnen som kan läsa när de kommer till skolan, de går igenom skolan utan att anstränga sig ett dugg. Därför de har alla nycklarna. Alltså killarna idag, alltså vi har en skola som nu skapar problematiken med killar som bara kan svara med knytnävarna. Eftersom de har inga andra instrument. De kan inte uttrycka sig, de kan inte tala, de är inte socialt. Jag menar, varenda bondläpp vet att man måste ha lite större stängsel på en tjurhage. Mm. Och sen har vi en skola som låter de duktiga flickorna arbeta ihjäl sig mot ett odefinierat mål. Så när de plötsligt ska definiera det målet så har de ingenstans och då blir de vilsna. Och då uttrycker de sin vilsenhet med det dummaste av alla begrepp, nämligen psykisk ohälsa. Psykisk ohälsa har jag nämligen sett ända ifrån att man har psykisk ohälsa i fängelsen när man har slagit ihjäl någon annan till att någon säger det är inte så vackert väder idag. Så att, jag tycker det är ett dåligt begrepp. Men alltså, de har ett behov av vuxen, extern, strukturerad kontakt för att hitta vägen i sitt liv. Ja! Ja, Martin Ingvar.
Som sagt, det här skulle man ju kunna prata om hur länge som helst klart, men vi har inte mera tid för idag. Titta, fodda blommor räknas inte, ja. Säger hustrun när jag kom hem. Tack så mycket! Tack! Ja. Det var ju muntert, Martin. Tack för att du kom hit. Ja, alltså, ingen, det ingick inte i beställningen att ni skulle vara glada när ni gick härifrån. Ni skulle vara oroade. Men hur kan vi, medan du ändå packar ihop nu då, vad kan vi göra? Hur kan vi göra då? Du säger alltså att debattartiklarna funkar, ja, men jag säger som, det var någon svensk författare som sa, gråt inte, forska tror jag hon sa. Och jag säger så här, gråt inte över detta, utan sätt er in i det, gör er vuxna förbandade plikt och gå på de här odjuren som förstör skolan. Det här är inte okej. Okay. Det är alltså så att om du jag får inte igång med. Men alltså det här som händer i förorterna nu, det här som händer, jag menar läs bara om vad som händer i Göteborg, Hammarkullen och så vidare. Allt det där är frågan om att ungar inte har fått den skola de har rätt till. De har plikt att ta emot.